Jag tror man måste liksom så här, hålla sig lite grann på sätt och vis. Därför jag slängt ut så otroligt mycket energi på de senaste tre kartorna, så man får liksom så här, försöka hålla igen lite grann, så att man bränner ut sig helt och hållet för de här långa intensiva macro-gamesen. Och speciellt här på en tunn värld som är en väldigt, väldigt stor karta. Och så blir det att vi sitter där på finalen sen i slutet av dagen och spelar. Där dog Marines. Ja, spännande. Ja. Jag kraschade 200 banelings in i hela hans bas. Grattis nu, Anna. Ja. Entombed Valley, GC-versionen. På Särg Syrre. Här på klockan 1 positionen. Han möter röd Terran. PVF Raced. Vet du vad PVF står för? Jag tror att det är någon typ av förkortning. Players with Functional Disorders. Kanske. Kanske funk. Players with the funk. Oh yeah, där har jag hört en debatt. Så, vad kan vi förvänta oss från härifrån? Tja, vad sägs om en standard 15 hertz öppning och en lika standard 12 racks orbital in till barracks reactor switch med factory, för att sen gå in till en 111 marine marauder medivac. Vi snackade om det med gyroscope förra veckan när vi castade kvalt 3, när det blev att vi var tvungna att pausa spelet det första som hände, och sen så satt vi och liksom spekulerade i liksom hela spelet hur det partiet skulle gå, och sen när det väl var över och pausen, vet du, det var slut och vi började spela själva matchen, så tänkte vi gud vad jobbigt att spela grejen också. Ja, precis, vi vet ju vad som händer, så varför inte bara tro. Ja. Ibland så får man sådana här känslor att man bara vet instinktivt så här, jag tror det kommer att gå så här, så varför det? Ja, no reason, och sen så bara råkar det bli så antagligen så är det total slump, men... Yep. Och 15 hertz, 15 pool för Syrre just nu, uppe i det blå hörnet här. Och han scoutar rätt med Overlorden och scoutar fel med dronen, vilket kommer innebära att den här väldigt, väldigt tidiga expansionen vi ser för Syrre, eller för Rest, Raced? Raced? Raced. Raced. Kommer att förbli oscoutad en stund till. Eller Raced. Raced. Raced, tycker vi säger. Men han drar i alla fall den här overlorden lite närmare och försöker se den, men han missar den. Fel igen. Ja, han vet alltså fortfarande inte att det finns en terran här nere i hörnet. Eller nu gör han det, i och med att han har scoutat alla andra ställen. Men... Cross? Frågetecken? No, I spawned on Antigua Shipyard. Okej. Be right there. Okej, 10Q. 10N. Yes. Yeah. That was awesome. Ja, 15 hertz poppar där fram inne i Syrres Natural. 4 stycken lite lätt drone mainarding på gång så här. Det är lite lagom. Och en queen alldeles strax på väg ut där. 6 stycken links också. Rätt hyggligt. Och borta hos Raced så ser vi att han håller på att jaga bort den här dronen som äntligen har kommit på var han är någonstans. Morphar Orbital Command av sin Natural Expansion. Droppar ner en bunker utanför för sina marines. Och nu kommer de där 6 linksen. Och ni undrar hur länge det kommer dröja innan vi ser att Syrre slänger ner sin tredje. För som det är nu så han sprang upp och såg det här commandcentret. Och han sprang upp och såg att det inte fanns några marines ännu. Så han visste att det var ett commandcenter först. För det kommer tanke på timingen och bristen på marines. Och som det är nu så han kommer ju kunna deny den här ganska lätt med bara 6 stycken circlings. Men det skulle ändå passa sig att slänga upp en tredje, just i och med att det är så mycket pengar investerade i den här expansionen för Raced. Absolut, och det får vi se vad som händer. Han har åtminstone tvingat upp den där natural expansionen. Visst, han kan inte ha ihjäl Overlord Commander, men han kan inte landa det heller, för den delen. Nej. Och det här är ju riktigt, riktigt jobbigt för Raced just nu. Att ha investerat så mycket i den här Overlord Commander och inte kunna göra någonting åt det förrän först nu när han lyckas mota bort de här fåtalet Zerglings med fåtalet Marines. Mm. Under tiden så dronar Syrre vidare och han är alldeles strax saturated i sin main base. Och har en ansenlig mängd drones i sin natural också, mycket larver som ligger bara och trycker, vilket han skulle kunna ta och göra någonting med. Jag vet inte vad han inte väntar på, sorts information som skulle få något trycka ut lite mera grejer, men ja. Ja, nej, men det är så det är. Och nu så har vi ett stort antal baracker inne i basen då för Raced. Och han slänger upp bunkrar, han slänger ut marines och har äntligen tagit 2 gaser och ser till att
att slänga upp sitt tech-lab på den ena backen där. Jag undrar om vi kommer se ytterligare ett så vi kan få både Steam och Combat Shield samtidigt. Det hade varit bra. Däremot det hade varit ännu bättre ifall han fortsatte bara bygga SCVs egentligen. För han måste ju få upp sin ekonomi. Och det är, som du ser, det är mycket mineraler som man lägger ner i bunkers och marines. Men ja. Och där så kommer äntligen ytterligare Tech Lab efter att Steam precis påbörjats för Raced. Och bort i sökbasen så ser vi att äntligen så kommer en tredje upp där, vilket känns som intressant timing just i och med att han skulle väl egentligen vilja få upp det så fort som tidigt så att han får fler larv och möjligheten att slänga dit drones så snabbt som möjligt. Men han valde ju att skaffa upp en rejäl ekonomi innan han valde att investera de där mineralerna i det här dyra hatchery. Två extra gaser går upp där på Zeros Natural Expansion. Och Bane Lane står alldeles strax klart. Så tillsammans med Laird. Tillsammans med Laird, ja. Så Ling, Bane Ling Play. Så det är intressant att se om han väljer att droppa Spire eller Centrifugal Hooks. Han kör båda två på en gång. Det var som jäklar. Och Evolution Chamber där också. Så det är misstänkt att det ska bli någon sorts uppgradering som kommer alldeles strax. Det är klart det blir det, fan kan man säga, men Evolution Chamber som då blockar grejer, vilket annat inte gör. Men där, Ground Speed, äntligen. Så wow, jag gillar verkligen positioneringen på den här Spiren. Alltså den är något exponerad i och med att den är ute i Natural, men det går inte att komma förbi den här Evolution Chamber på ett vettigt sätt. Det är sexigt, är det? Ja, det är ett väldigt bra sätt att använda Evolution Chambers på överhuvudtaget. Samma sak som du har säkert sett när man stryper av chokes med en Evolution Chamber i varje hörn också. Mm. Också rätt schysst att se. Lite grann på samma sätt som Ryst har strypet av sin choke med supply depots rakt över. Mm. I och för sig kan kännas som lite mindre effektivt. Här. I alla fall en hel handfull med marines det rör sig upp nu här mot Syre på bakvägen runt klockan tre. Den inre klockan tre expansionen i alla fall. Och en släng av Marauders också. Han verkar ge sig redo att försöka göra så mycket skada mot de faktiska baserna för Syre. Om vi kollar här på unit-tabben så har vi 7 banelings, 38 lings och ja, den där spinecrawlen kommer ju absolut att gå ner. Vi har kvar unit-tabben för att se var vi slutar någonstans och vad som finns här. Och nu börjar det rulla in och det är mycket lings som klarar av att ställa upp där. Ja. Och snygg flank där också för Syrres del. Så nu så är plötsligt supplyen 66 mot 90. Så, vilket, ja, alltså det går ju inte att förneka att Syrre kom väldigt, väldigt före i och med den där. Men nu finns det som sagt en hel del supply depots som har gränsat av det här extremt stora choket. Jag vill inte kalla det ett choke, jag skulle väl kunna kalla det ett free airways. Alltså att istället för att choke så kan han andas rejält. Förstår du vad jag tänker? Ja. I see. Ja, men oavsett så har nu i alla fall Race tagit sin tredje. Eller han försöker, men det är en sörgling i vägen. Och av någon anledning så kan inte flera tusen ton byggnader döda sörglings genom att landa på dem. Det är som de där parkeringssensorerna som börjar pipa hos när man kommer för nära någonting. Killen som flygkommansen bara, make it stop, jag tänker inte landa här. Mm, men det är nervösa piloter. Mm. Jag undrar vad det är för typ av piloter, jag vet. Var de kommer från. Och lite grymt marine surgling micro här nere vid den tredje nu när det kom in ytterligare ett fåtal surglings för Syres del. Och nu så är frågan exakt åt vilket håll som spel kommer gå. För vi ser ju Muras på väg. Vi ser väl uppgraderade surglings tillsammans med en uppgradering då för Muras i sig. Och det finns en tredje bas. Det finns 6 gaser för surgling. Så gasen kommer som den ska. Gasen rullar. Ja, en dropp som kommer in här nu för Ryst som just passerar eller hoppar in på Natural Expansion där. Det läggs en hel del ingenting. Det läggs en hel del surglings där nere vid botten i alla fall och det droppas rad på rad på rad. Det här kommer då att ställas upp en hel del, så jag vet inte vad han var ute att försöka göra med det här. Man skulle försöka distrahera hans eller Syres truppen med dem nedre för att sen droppa det upp, men de har inte gjort speciellt mycket alls. Nej, men han var tvungen att göra någonting just i och med att han såg att det redan fanns Muras. Han såg att det här droppet skulle ställas upp oavsett. Så istället för att bara kasta iväg dem gratis så såg han till att försöka droppa dem så splittrat som möjligt på både low ground och high ground. Så att det inte skulle kunna gå att surrounda dem så lätt med alla surglings. Inga workers killed i alla fall, vilket är det som Ryst egentligen behöver just nu. Eftersom Syra är spass före, som han faktiskt är. Har det där ekonomiska försprånget, vilket vi ser
inte minst på det enorma mineralövertaget som han har. Så nu kommer det, oh, Banelings flyger rakt in i Marines och han väljer att backa iväg med sina Banelings. I och för sig, du vill vara på creep, men but still, the hell? Ja, men nu så ser vi i att det skannas, det skjuts ner creep tumors åt höger och vänster, för nu så har han 3 command center som kan tämpa på sin energi så fort som möjligt, så det är... Dubbelstimmar. Nej. Men så han har ett par medivacs i ryggen där, men det kommer inte räcka nu när han är så här långt inne på creepet, och han kan splitta sina marines mycket han vill, men det går inte att splitta med marines mot speedbanings på creep. Och än en gång så rensas all stingrays har upp med förvånansvärt... brist på ansträngning från Syres håll. Wow. 50 SCVs under 74 drones. Raced är verkligen efter. Nu får han verkligen wall off här. Han vill inte att Syres ska komma in alls överhuvudtaget. Men problemet du vet face med wall offs är att så mycket du wallar ut din motståndare så wallar du också in dig själv. Och man kan inte expandera på att på ett vis, och det här i effekt ger Syrre resten av kartan. Mm. Och det är så jobbigt att vara i raised position nu. Och nu så ser vi att det är väldigt, väldigt många Zerglings. Det är nästan för många Zerglings. De har Banelings, de har Muras. De flyger in, de försöker plocka så mycket av de här brackerna som det går. Samtidigt som de samtidigt jobbar ner turrets där bakom. Det kommer en marine som stimmas. Det spelar ingen roll, säger Syrre, och värmar in. Spänningar ner allt som Race har att kasta på honom. Den här basen kommer att gå ner. SUVs kommer att gå ner. Vissa lyckas fly, men här kommer det fler Marines. Som även de kommer att gå ner. Ser inte bra nu här för Race 12 alls. Och där går den tredje expansionen ner. Syrre leder med 1, 2, 3, 4 stycken baser över Race numera 2. Då han även rör sig in och börjar ta det till Race hemmaplan. 188 supply över 81, och jag kan inte föreställa mig att Raist kommer att klara sig speciellt mycket längre till. Supply depot försvinner där, längs börjar svärma in, och ja. Här kommer SUVs, och det är ett beundransvärt last stand här för PVF Raist, men här kommer Reinforcement Zerglings, och Raist ser ganska förnöjd ut över att kunna GG ut här. Make the pain stop. Jag hade också varit nöjd ifall jag hade fått att sluta. Oh!